Lägg slipsen runt halsen, avigsidan utåt. Kryssa den aktiva delen under åt höger. Upp igenom mitten. Ner åt vänster. Över åt höger. Upp igenom mitten. Ner igenom öglan. Dra åt och rätta till. Lägg slipsen runt halsen, avigsidan utåt. Kryssa den aktiva delen under åt höger, upp igenom mitten. Ner åt vänster, över åt höger. Upp igenom mitten. Ner igenom öglan. Dra åt och rätta till. Lägg slipsen runt halsen, avigsidan utåt. Kryssa den aktiva delen under åt höger. Upp igenom mitten. Ner åt vänster. Över åt höger. Upp igenom mitten. Ner igenom öglan. Dra åt och rätta till. Kryssa den aktiva delen under åt höger, upp igenom mitten. Ner åt vänster. Över åt höger. Upp igenom mitten. Ner igenom öglan. Dra åt och rätta till.